Ip, ip, ip. Från Luleå. Jämt. Och jag vet inte fan om det beror på att de tror att vi ska försöka smuggla ut järnmalmen eller vad det är. Men... ja, men det är alltid så där. Och alltid från Luleå. Sen när jag kom till Stockholm då. För jag har en sån där fobi. Jag tycker inte om att gå på toaletten på flygplan. Jag tycker det är obehagligt på något sätt. Man vet inte vad det kan ställa till när man öppnar där. Ja, vad fan om man... Tänk om det kommer alltså en mås, jävel och flyger och sugs in på något sätt. Jag tycker... nej, jag tycker det är... Så därför håller jag mig alltid. Och så kom jag till Arlanda och var nödig som fanken. Och så sprang jag. Första bästa toalett jag hittade på Arlanda. Det var en märklig toalett. Det var alltså en handikapptoalett för damer. Det finns... jag hade aldrig sett det förut. Men jag sprang in där. Gjorde det jag skulle. Och sen hade det ut så stor en kvinna där. Och skände ut mig fullständigt. Och sa att det var en handikapptoalett och det var för damer. Och då kunde jag bli så förbannad så jag sa, det ska du veta. Jag är kvinna. Och se ut som jag gör, det är ett jävla handikapp. Nej, men när man hör om de här VAM, eller VAM, eller vad fan de heter. Vem? Ja, men då börjar man ju fundera där. Och då tänker man sig att på något sätt, va, så det finns ju någonting i det där, va. Att när man är svensk så ska man ju vara svensk då. Och då tycker jag man skulle kunna utveckla det där så att man skulle till exempel bilda VSM som en underavdelning då. Vitt solariskt motstånd. Så att vi inte blir så bruna, för att man ska ju vara så svensk när man är svensk. Ska man ju vara blek, för en svensk ska vara blek. Och så ska vi, och så kan man också ha sånt där VKM, vitt kulinariskt motstånd. Vi ska inte äta utländsk mat, sån här biffar och sånt där som är bara rotmos. Bara rotmos, för vi är svenskar. Och så ska man ha också sån här vitt barbariskt motstånd. Vi ska inte tänka några tankar som någon annan har tänkt, utan bara svenska. Vi ska glömma bort alla vetenskapsmän och allting, utan bara tänka svensk. Och så ska man inte bara ha bevara Sverige svensk, utan man kan ha bevara Pitepits. Jo, att det ska inte få flytta några till Piteå som inte kommer från Piteå. Och varenda by kan ha sådär. Och liksom bevara Sverige svensk, leve inaveln, kan man ha som slogan då. Är det inte många som känner till den lilla sammanslutningen som kallas Karaktärsklubben? Är någon som känner till Karaktärsklubben? Jag är medlem i Karaktärsklubben. Det finns flera, det är bara att ni inte vet om det än så länge. Vad som är utmärkande för medlemmarna i Karaktärsklubben är att de inleder alla sina månader så här. Aldrig mer. Jag ska aldrig mer dricka sprit i hela mitt liv. Och du har inte ens öppnat ögonen än. Och när du gör det så inser jag att du behöver inte gå på Tivoli för att åka karusell. Ditt sovrum snurrar. Så fort sovrummet har snurrat så reser du dig sakta upp. Och du går omkring och skakar lite grann i sovrummet och känner dig förkyld. Men du är inte förkyld. Du har bara glömt tandborsten i näsborren. Och du går förbi toaletten och toalettstolen pratar med dig. Kör buss, kör buss, kör buss. Du kommer 2 timmar för sent till jobbet. Men du kan inte börja arbeta. Bokstäverna på pappret vill inte ligga stilla. Och sen är det dags för lunch. Och din lunch består av 6 Coca-Cola-burkar. Och ett halvt paket cigaretter. Resten tänder du med filtret först. Och sen vid 3-tiden på eftermiddagen så genomgår du någon slags märklig metamorfos. En förvandling. Du kan tänka på en sak som du omöjligt kunde tänka på förut utan att börja kräkas. Mat. Och du planerar lite grann så här. Ja, jag ska ha till middag spaghetti och köttfärssås. Ja, det är klart, spaghetti och köttfärssås, det görs ju inte riktigt utan vin. Okej, jag går förbi systemet och köper 1 flaska vin. Och när man väl kommer till systemet så inser man hur löjligt det ser ut med 1 liten flaska vin i den stora påsen. Ja, vad fan ska jag säga för någon kommer på besök 9:00? Ja, jag hade en flaska vin men den har jag druckit upp. Okej, får jag 5 av dem där med skruvkork, tack? Ja, så, 5 stycken.
Och när man köper sex så får man fyra i en påse och två i den andra. Och det blir snett, det är inte bra för axlarna. Okej, får jag två till? När du väl kommer hem då med dina 8 flaskor vin, så kommer du ju också ihåg hur det är med matlagning och allting sånt. Jag menar, alla franska gourmetkockar, de har alltid ett litet glas vin bredvid sig när de lagar mat. Det har du också. Du rör lite grann i köttfärssåsen och drick lite vin. Ja, du rör lite grann i köttfärssåsen och drick lite vin. Du rör lite grann i köttfärssåsen och drick lite vin och skiter i köttfärssåsen och dricker upp vinet. Sen jag får en idé. Jag ska gå ut. Ja. Och det fina med alkohol är att du märker inte hur mycket du har druckit förrän efter 45 minuter. Så det första du gör när du kommer in på stället, du beställer. Kan få en stor stark tack. Kan få en stor stark till. Efter en timme i det där tempot får du ett meddelande från din hjärna som lyder: jag är ledsen grabben, vi stänger av stora delar av det här systemet nu. Men du märker inte du. För du har fått för en grej. Du känner dig intellektuell. Du ska prata med flickor. Du ska ha tagit något. Tycker inte du att det är jävligt märkligt att vi finns? Ha? Och den där lite mjukare intellektuella approachen funkar inte riktigt. Du går tillbaka till baren och bestämmer dig för att dränka dina sorger i sprit. Men då har du glömt bort vokalerna. Så när du ska säga någonting så låter det sådär. Men du slutar inte dricka för det. Du beställer bara in någonting starkare. Någonting mindre, någonting dyrare som du kan träna och på och beställa innan du gör det. En trea tequila med salt och citron. En trea tequila med salt och citron. En trea tequila med salt och citron här idag. Vadå inte få mer? Det är stängt. Och du bestämmer för att åka hem i taxi. Men det finns inte en taxichaufför i Sverige som vill köra dig. Du går hem. Och när du väl kommer hem, vad drabbas du av då? Fyllehunger. Och det är någon jävel som har bränt köttfärssås över hela spisen. Men det bryr inte du dig om, för du vet vad du ska göra. Någonting lätt och enkelt. Omelett. Det är enkelt, det hör man på namnet. Och du tar fram äggen och sätter på stekpannan på spisen. De tre första äggen kommer inte ner i stekpannan. Du har glömt att ta av locket. De rinner ner för ditt skjortbröst som en gigantisk förkylning. Och då vaknar din hjärna till liv. Och har ett enda meddelande till din kropp. Kräkas. Kräkas. Kräkas, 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 kräkas. Kroppen säger nej. Hjärnan säger kräkas, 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 kräkas. Kroppen säger håll, håll, håll. Det är inte konstigt att man står så nära när man kräks. Ja, men man skulle kunna stå på en 4-5 meters håll. Och ändå komma fram. Och så får man strukturtabletter i badrummet. Och när man väl har tömt sin magsäck så börjar man inse att... Men fan, det är en dag imorgon också. Går lägger sig i sängen. Sjunker ihop. 4 timmar senare i morgon. Och som den trogne medlemmen i karaktärsklubben inleder du igen. Åh, gud, vet du vad det värsta är med det här jobbet? Det värsta med det här jobbet är att man ska resa ut i landet. Och ska man resa, det är ett avlångt, ett långt land det här alltså. Och så hamnar man liksom, ska man flyga. Om man ska till Kiruna, och då flyger man upp. Och jag är så jävla flygrädd alltså. Ja, men det är fruktansvärt. Jag har den åsikten att om Gud hade velat att människan skulle flyga, hade han gjort det jävligt mycket billigare alltså. Men faktiskt, det är ju liksom inte direkt. Det är ju inte jag som betalar då när jag flyger ut själv. Men ändå, det är liksom... Det är så jävla mycket som man undrar när man sitter på planet. Det här, till exempel de här brickorna. Varför är det så jävla noga med att fälla upp dem? Men det är alltid så här, man ska in för landning så här, kan du vänligen fälla upp brickan, piloten försöker faktiskt landa planet. Jag gillar det ordvalet också, försöker landa planet. Jaha,
Inte skalen, men försöker. Hur ofta brukar ni lyckas? Ja, det är 50-50 sådär. Liksom, vad är de kopplade till landningsstället eller någonting såhär? Upp med brickan, ner med landningsstället. Eller sitter piloten längst fram såhär, fan, svårt att förlora höjden. Fan, är frågan om? Måste vara den här jäveln John Tillin som inte har fått upp sin bricka nu igen? Ska de alltid, jag hatar piloter, jag hatar när de ska komma in. Det här är kapten Andersson och hans besättning som hälsar er välkomna ombord på denna flight. Vi flyger på en höjd av 10 000 meter. Det vill inte jag veta! Jag vill inte veta hur långt vi har att ramla ifall något blir fel alltså. 10 000, det är 10 kilometer! Vet ni hur länge man får skrika om man ramlar 10 kilometer? Ni är där, och så att i somras när jag flög till Kanada så skulle de så säger de så här: "Och nu blir det lite skakigt i 15 minuter framöver." Hur vet de att det är 15 minuter? Därför är det de som sitter där framme och gör det. Luftgrop. Jo, det är så att grejen är så att jag kan väl säga om mig själv så här, att jag är en av de rikaste artister som finns. Och idag så läste jag i tidningen Z att jag och Jan Stenbeck, vi är likisar. Vi ser likadana ut och det stämmer ju inte. Vi ser inte bara likadana ut utan vi är lika rika nu också. Och det var ett helvete för mig när jag skulle spela en föreställning för Les Misérables. Den handlar om fattiga människor. Och det var jävligt svårt för mig som hade så mycket pengar att låtsas att jag är fattig. Nej, men det är svårt att vara skådespelare ibland och gå där och tigga. Så jag skulle sträcka ut handen så här direkt och jag slår in koder på bankomat. Fixet där alltså. Så att det var jävligt jobbigt. Det var oerhört jobbigt, men å andra sidan så är jag en fruktansvärd ädel människa. Jag är med på alla stödgaler som finns. Jag var inte med när de kristra kottar på Levis jacke, för jag hade inte tid den dagen. Men annars har jag varit med på varenda stödgala som finns i hela världen. Jag var med på en jättefin, jag kanske har glömt den, men det var en kanonfin gala som jag tycker att vi ska ta upp någon mer gång, som var på Café Opera. Den hette Ät för Etiopien. Nej, men det var härligt vad vi, alltså vi som då var lite kända sådär. Vi samlades allihop på Café Opera och så skulle vi köra Ät för Etiopien. Men alltså man kände, vi var tillbaka på 70-talet när artister var medvetna om världen utanför. Och vi var så jättefina för att då kanske ett sån där, alltså det vi åt, det kostade kanske vanligtvis 500 kronor. Tror ni att vi nöjda oss med att betala det? Nej, nej, nej! 1000 kronor! Sen åt vi utav helvete, ser du. Och då tänkte jag sen när jag satt där, för jag är ändå från Göteborg, det är ju jävligt mycket politik där. Så jag tänkte, grabbar och tjejer, vi kan inte bara sitta här och äta. Det är vätskebrist, vi måste dricka för Etiopien också. Och vi söp som svin och åt, och de andra ville ju ge upp när magarna var fulla. Men jag sa, ut på toaletten, kamrater! Ner med fingrarna i halsen, spy upp det, nya 1000 kronor och in. Jag menar, men så fixar vi ju den här svälten i Etiopien också. Tack vare oss, väldigt hög grad. Sen var jag med en annan underbar gala också som var i Humlegården. Den hette Pippa för Afghanistan. Den gick ut på det att de artister som var fulast i Sverige skulle pippa med varann. Vi kom fram till att Army of Lovers fick sätta på varann där i en stor gröt. Och det var jättemysigt, vi hade jättehärligt allihop och vi hade så mysigt Army of Lovers. Alltså det var jätte... Alexander Bard, han har aldrig varit så påsatt någonsin. Och han var glad, han var... Vi stoppade vetemjöl i näsan på honom och sa, det här kan dra i dig Alexander, det här är ofarligt. Det är ofarliga grejer, så ta bakpulver så jäser du av också så blir det lite trängre, det är kanon. Så mycket sånt där körde vi, så jag menar jag ställer upp när det handlar om att liksom göra grejer. Jag ställer upp, det är inte frågan om annat. Självklart att jag ställer upp. Jag har bitit ihop tänderna med Björn Afzelius för världsfreden och det är nästan fred överallt. Släppt ut vita duvor med Mikael Wiehe för jag vet inte fan vad det var, men det var roligt. Men sen kan vi då vara lugna för att vi har ju sådana politiker i vårt land. Gud vilka pärlor vi har. Ja, men visst är det som de här nu, som de här nya som kom in i riksdagen också. Jag såg Bert Karlsson idag, han har varit och bråkat med parkeringsvakterna i Skövde för att de hade haft en partikongress nu, Ny Demokrati, och parkerat fel. Och då var de in på polisstation 50-60 stycken och bråkade om det. Jag måste säga, jag tycker Bert Karlsson, han är som en stor jävla felparkering hela karen. Och han klagade då.
Då klagade han att de ville de betala kontant, men det gick ju inte. Han klagade på byråkratin. Och vet ni att Bert, han lovade i ett valtal, hörde jag, att om de kom in i riksdagen, om de fick makt i Ny demokrati, det var så mycket byråkrati i Sverige, men om de kom in, då skulle de avskaffa gravitationslagen. Och det tycker jag är fint. Och den här kompisen han har med sig, den är Ior. Han är väl god. Det måste ju vara mannen med Sveriges längsta pubertet. Och Anders Björk. Men han är överens med nu, för att jag tyckte illa om han förut, men nu är vi överens om en sak. För när han satt i Strasbourg, Anders Björk, då sa han att han skämdes för att han var svensk. Och där är vi överens, för jag har också alltid skämt för att han är svensk. Och förresten så har jag hört att hon sa inte så, Birgit. Hon sa inte så, utan det är liksom elakt förtal. Det lät som hon sa att du sjöng vi We Shall Overcome, men hon sluddrade, om man lyssnar på band. Det var inte We Shall Overcome, utan hon sa så här: Bildt är overksam. Jo. Det var. I själva verket var det en kraftfull markering från Folkpartiets sida. Nu sjöng vi Bildt är overksam. Och jag tror det är regeringens nya giv. Det där att det är liksom den sjungande revolutionen som de försöker genomföra nu. Tänk er till exempel när, jag menar, Bildt, han vägrar ju säga att det var rasism, det som hände. Tänk er när han får runt och pratar med de sjuka. Och så säger han att reumatism är det inte. Och det är ingen sjukdom, för att ni har inte ont hela tiden och inte hela kroppen samtidigt. Och så kommer Birgit in och så sjunger hon. Huvud, axlar, knä upp. Huvud, axlar, knä åt och knä åt och sitter klappen på. Huvud, axlar, knä åt. Eller när de far ut och pratar med de arbetslösa byggnadsarbetarna eller gruvarbetarna, vilka det är, och så säger Karl att ja, arbetslösa och arbetslösa, vi pratar inte om arbete längre, det är sysselsättning. Och ni saknar väl inte sysselsättning dygnet runt? Någonting kan ni väl alltid hitta på att göra. Så arbetslösa den inte. Och så kommer Birgit in och så sjunger hon den här: måndag gör jag ingenting, ingenting, ingenting. Tisdag ser jag mig omkring, mig omkring, mig omkring. Onsdag går jag ut och vankar, tisdag sitter jag i tankar. Fredag gör jag vad jag vill, lördag stundar helgen till. Tack för mig.